En enorm ström av flyktingar tar sig just nu från Syrien till Turkiet. Det rör sig om cirka 150 000 bara på en vecka. Fler än 130 000 syriska kurder har flytt in i Turkiet de senaste dagarna. Här ser vi hur flyktingarna i Kirkuk bor. Många av dem bor i såna här hus utan dörrar och utan fönster. Där de gör att de hänger upp lakan eller filtar eller liknande. Och använder det som skydd mot kylan. Vi är hos en familj som har 2 funktionshindrade barn. Det här barnet är funktionshindrad och förlamad halva kroppen neråt. Så båda hans ben är förlamade. Samma sak med det här barnet. Han är funktionshindrad. Och han har inte ätit på flera dagar. Det de är i behov av är 500 till 600 dinar. Vilket blir cirka $500. För att kunna kolla upp honom och hjälpa honom och ta honom till doktorn inshallah. Vi har nu lastat av alla varor, alhamdulillah, till detta förråd som vi har fått låna av en broder. Må Allah belöna honom med gott. Och alla de andra bröder som har hjälpt till att lasta av varorna. De har gjort ett fantastiskt jobb, mashallah. Och vi har fortsatt under kvällen med att sortera varorna. Vi har sorterat dem i gula påsar här som ni ser. Vi har sorterat cirka 200 påsar redan ikväll. Klockan är cirka 11 på kvällen. Vi kommer att fortsätta efter fajrbönen inshallah. Dessa 200 säckar kommer att gå till flyktingarna i Kirkuk. Sen så kommer vi inshallah att fixa fram sådana paket som ni ser här. Som vi kommer köpa. Vi kommer att lägga på Amoshgari-kanalens logga inshallah. Och sedan dela ut dem i ett ställe läger mellan Duhok och Erbil, Auler, där Kobani-folket är. Så det kommer inshallah att räcka till 700 familjer. Det som kommer att finnas med i varje matpaket är ett mjölkpaket här, mjölkpulver till barn och sånt. Sen så kommer ett tepaket vara med också. Och även 2 tvättmedel som ni har där borta. Vi kommer även ha med 2 paket socker. Och 2 paket vita bönor. Även 2 paket kikärtor. Sen så har vi 3 stycken tomatpuré. Ett paket ris, 5 kilos ris. Och 3 stycken solrosolja, matolja. Vi kommer även att få med en stor filt till varje paket. Som kommer imorgon inshallah.
Och det som är värt att nämna är att bröderna här gör otroligt mycket khair, mashallah. Alla varor som vi har köpt har vi fått av Salafi-bröder i Kirkuk som har gett för inköpspris. Vissa av dem har även lagt till pengar från egen ficka. Och de har även stått för transporten. Må Allah acceptera från dem. De vi kommer att samarbeta med som sagt är Amos Gari-kanalen som ägs av Sheikh Abdulatif. Så vi kommer lägga kanalens logga på varje säck eller varje paket som maten kommer att vara, inshallah. Då det inshallah kommer att gynna deras da'wa. Så vi ska försöka att dela ut Kirkuk-området imorgon. Och så fort vi är klara med de andra 500 paketen så kommer vi att dela ut i lägret mellan Duhok och Erbil, inshallah. Bröderna har fortsatt med sorteringen hela dagen idag. Medan andra bröder har börjat dela ut lite smått här i Kirkuk. Och vi kommer fortsätta, inshallah. Och fortsätter det så här så kommer vi inshallah börja dela ut på lägret Kobani-folket imorgon, inshallah. Så här ser det ut i förrådet just nu. Vi har precis fått de sista filtarna också. Bröderna håller på och lastar av från lastbilen. Vi är nu utanför lägret. Några bröder har gått in för att diskutera med de som har hand om lägret. För att se hur vi ska dela ut säckarna. Där borta har ni tälten. Och här har vi även några flyktingfamiljer som väntar på att få plats i lägret.
Vi är ett lager här i Kirkuk. Det är en stor da'i som har hand om lagret. Vi kommer att köpa 300 sådana här inshallah. Vi har fått dem för $19 styck, vilket är inköpspriset. Som vi kommer att dela ut till flyktingarna nu inshallah. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تفضل. الله يوفقك. حجي هاي البيت يعني.